Men det här ska bara handla om Usain Bolt om han vill. Crawford har ju sprungit en bra bit under 20 sekunder i sitt liv, men inte i år. 2019 bara. Och det som Lightning Bolt har gjort i år har imponerat. Han har bara sprungit två 200 meters lopp. Ett på jamaikanska mästerskapen som han vann i kraftig motvind på 2025. Och ett i Lausanne som han vann i motvind i regn och ganska ruskiga förhållanden på 1959. Och det loppet, Anders, det var ganska grymt. Ja, det var i klass med det världsrekordslopp han gjorde i Peking förra året. Verkligen, verkligen. Nu är det ju fyra stycken som går vidare. Det är fyra bästa i respektive heat, vilket innebär att han kan kontrollera tre man. Och jag tror det innebär också att han kanske kommer att springa precis bara så fort som det behövs. Ja, han brukar ju inte blåsa på max om han inte behöver. Vi får se Usain Bolt på tredje banan. Så nämner vi Sean Crawford på den sjätte också som en liten utmanare. Han trycker definitivt på väldigt bra i kurvan och de första 100 meterna. Då är det de två jag nämnde. Det är Sean Crawford och det är Usain Bolt. Men nu är det inte full löpning längre utan nu tar han det lugnt. Han joggar, han kikar till höger och så stannar klockan på 20.08. Ja, vi snackar om hans möjligheter att springa 400 meter. Här springer han, tycker jag, med så stora marginaler att man tycker att han ska kunna hålla det tempot ytterligare 200 meter utan vidare.